Vem gjorde mål mot Bayern då? Vilka gjorde mål? Ja, Ilja. Oj, oj, oj! Oj! Vad gjorde han? Vem är det här? Aj, aj, aj. Men kolla, kolla, nu ser det fan ut som om man är nummer tre där. Men måste bättre trampa på. Alltså han kan inte passa. Nej, han kommer att driva. Vad heter snabbheten av den? Joel eller Olle skjuter. Olle. Olle skjuter. Berglund. Ja, nej. Vem gjorde mot? Ja, det där. Ja, Rasmus, han var ju skitstark. Kommer du ihåg att gå vattenparken? Ja. Ach, det är inte så mycket här samtidigt. Saj. Saj ska ni göra. Skolbäck. Så man tar hur vi jacken och allt det. Ja, hur var det bra. Jo, det är bra. Tyckte jag. Malte. Malte är bra. Хороший рубль. Малта вас на моих. Сейчас забьем. Vi ska titta mot att du har en stretchad. Adam, du! Han har bara en timme strax. Aj, aj, ja. Han sa. Han får det. Hallås! Asbra. Jag ska göra det. Jag har fan Может, конек сбил. Вон он вышел. Выходит, точнее. Nej, Edvin hade blivit stressad. Nej, Bo har inte offer. Jag tycker de får aldrig kunna byta. Ja.
Han behöver bara leta läge då. Då vill han bara komma i... Nej, kom igen nu! Då vill han bara komma i ett läge och kunna vika och vika så att hitta en sån här typ igen. Det är igen att få på något av det. Det var skönt, du. Nu då, spela. Jo, bra är det! Sorry. А что ты такое там? Men vet du vad? När Erik och jag var där så kom ägaren från Erikskadan.